Ja, tjena. Det här är episod 5 på Build to Use. Och idag har vi en väldigt speciell bil. För det här är en bil som man absolut så Kevin och skriker i bakgrunden. Han som var med i episod 1, ni vet. Det här är en bil som inte... Det här är ingen driftingbil. Det är så långt ifrån. Nu ramlar Sergio i bakgrunden. Det här blir en jätterolig Build to Use, grabbar. Jag tycker vi gör så här istället. Jag tycker vi låter Nisse prata om den här bilen. För jag finner inga ord. Tjena. Tjena. Ja, jag vet inte var ska vi börja. Det är en Volvo V70 som jag kom på att vi skulle... Vi bygger om han till bakskrivet. Kan man så ska man. Vi provar. Så jag började med en M50 från BMW. Körde mig i 2 år, tror jag. 3 år. Men nej, man lär prova något nytt. Det har varit en T6 i år. Och som funkar sådär. Nej, bra funkar. Men min bil funkar inte som jag vill just nu. Vi har sett det idag. Den har typ för mycket bränsle, va? Ja, jag vet inte vad det är. Förhoppningsvis så kan vi ställa upp på den bromsbänken med snar framtid. Och kolla vad det är. För att det är någonting som inte stämmer. Jag hörde i bakgrunden att den inte var mappad. Stämmer det? Nej, han är mappad. Han är mappad? Ja, men med en dålig bränslepump. Okej. Nu har vi 2 fräscha bränslepumpar. Så att det är väl inte hela sanningen. Han är mappad och han funkade bra då. Men någonting har hänt på vägen. Ja. Så är det. Och varför byggde man den? Ja, precis! Anledningen till att byggde den, det var bara för att se går det. Och det gör du. Kan man så ska man. Det var ju tvungen att prova. Och han är orange. Han har väl bytt skepnad 3 gånger. Från början var han grön. Och där fick han bli första säsongen. Och sen så vart han orange med andra breddare. Och nu vart han orange med de här breddarna istället. Och lite annat ut bilen. Och där är vi idag. Här är vi idag, ja. Och nu är det så här. En T6. Så vi öppnar huven. För den här motorn börjar bli allt vanligare i drifting, har jag märkt. Ja. Det börjar bli den kanske nya M50 i framtiden. Ja, varför inte? Jag tycker att det är en bra motor. Lätt att bygga. Framförallt billig från början. Det är ingenting som kostar 100 000 inköp. Utan man tar en motor från en S80 eller en X90. Och jag har bytt topp till en 3 liters topp från 960. Men nu i efterhand så kanske jag skulle ha kört med T6-toppen. För den tror jag flödar med. Den är bättre. Den försvann den. Det är så här det funkar i Build to Use. Det är liksom vad som helst händer. Vi klipper inte. Händer det så händer det. Det är det här funkar. Så, kör vi igen. Ungefär så. Så har vi han. Den där ungen är efterbliven. Den där Subarun kommer en Build to Use så sen, ni vet. Ja. Men, och där är vi då. Och, ja. Vad är det för turbo? Det är en HX40. Lastbilsvariant. Med ett rostigt fullt avgashus. Som ni ser här. Ja, där är det. Jag försökte jobba med en plåt. Det gick inte. Det gick inte alls. Vad kör vi för wastegate? Vi kör en 60 mm. Svart. Jag tappade orden. Vi kör en svart 60 mm wastegate. Och sen kör vi ett VEMS styrsystem. Precis, det är skitbra. Det har vi hört. Ja, det funkar bra. Jag är skitnöjd med det. Och då ska jag tacka Torbjörn Engdahl för den hjälpen. För han är VEMS-kungen, som han kallas. Så det är stort tack till honom. Och effekt? Första bromsningen så bromsar vi med en HX55 hos Torbjörn, med Torbjörn. Modell lite för stor. Då bromsar vi en bit över 700 på hjulen och 800 Newton. Jag tröttnade ganska snabbt på att köra med den varianten av turbo. Så att då vart det en HX40. Och sista bromsningen vi gjorde nu som inte vart något bra då, för att det saknas en bränslepump, då vart det lite över 500 hästar på hjulen. Och det är väl lite för klent, kan jag tycka. Men han håller i alla fall. Men han går inget bra just nu. Så det har varit en misär hela dagen. Men shit happens.
Ni har ju märkt på... Ni kommer märka, ni har inte sett den här körningen. Ni kommer märka på körningen att han går hyfsat bra i början på dagen. Men ja, Det är sämre. Och jag det blir sämre. Men som sagt, Men det viktiga är kungen. att man ger inte upp. Precis. Så att, ja. Det är bara gasa. Och här inne, Ja. vad har vi? Det är simpelt, det är enkelt. Jätteenkelt, superenkelt. Det är en En full- drifting, produktion, finans. Det är en padda som jag har alla mätare i. Jag har en mätare som är analog och det är oljetrycket. Det är den sitter uppe. Det är det jag tycker är viktigt. Klockar, instrumentbräda. Det är som en vanlig V-klock typ. Saknas baksäte, det är väl det. Så att... Det är ljud i bakgrunden, ja. Ja. Skitigt bara. ja. Framvagn. Oj. Framvagnen är... special. Det är en egenbyggd framvagn. Med 940 styrväxel. Vi har hemmabyggda bärarmar. Vi har V70 spindlar med det här fjäderbenet. Och sen är det gjort en egen framvagnsbalk för att få styrväxeln och linjera med spindeln i motorn. Och styrningen är det jag är mest nöjd med. Som jag faktiskt har byggt, ja, många 200 skepnader. Och nej, det är faktiskt riktigt bra. Den är jag skitnöjd med. Det går att styra hur mycket som helst. Och det är bara en gammal Volvo liksom. Nej, det är jag nöjd med som fan. Det är bra. Och då kör vi även bakvagnen då. Das bakvagn. Denna sak någonstans här under. Ja, han är väl ombyggd också i ett par versioner. Men från början så är den E34 bakvagn. Som hänger i originalinfästningen på bilen. Men inga bussningar eller någonting. Och så sitter det ett justeringskit för att kunna justera kamber och kaster och allt vad det nu heter. För att få kunna sänka bilen men ändå ha hjulen raka, för det är annars ett problem. Och även drivaxlarna. Nu är inte bilen jättelåg, men... fan, det är en gammal Volvo. Så det är väl så, och sen problemet att... vad heter det? Kåpan på bakaxeln spricker. Så nu har jag byggt som en korg runt och egenbyggt lock och allting går in med. Och det verkar funka. Ja, kardan från en 740. Med lite ombyggnad till BMW Line Spark. Med en CV-knuff. Det är väl det. Där är vi. För grabbarna åka där och även för säkerhets skull. Och samtidigt som jag ser att Nisse har slagit lite backar i rondellen, så det gör man väl inte, eller? Eller vad ska han hitta på? Han är på väg hitåt.
Ska vi se om jag hinner... Nej, han kliver ur. Upp på taket, Nisse. Upp på taket. Där ska vi ta honom här. Nisse, E-punkter. Hur känns det här? Det är fantastiskt. Du är ju andra året i rad här. Och det här är skitkul, eller hur? Och vi kan väl samtidigt säga så här att en av dem som vinner utlottningen på plats i den här bilen, vad säger de där? Vem vill inte åka med min 440? Ja, speciellt du själv, eller hur? Tack Nisse! Lite rökbild! Åker vi direkt? Ja, det tycker jag. stoppat in våra 40-årskille i Nisses bil. Kan jag säga. Undrar om vad han tycker är värst. Om han tycker att Nisse är värst eller om han tycker att Kenny är värst.
Vad tror ni? Tror ni våran 40-åring mår bra där borta eller? Han sitter ju faktiskt i Nisses bil just nu och... Jag vet inte om han tittar mest i backspegeln eller om Nisse gör det för att inte Kevin ska komma i närheten. Och det var det här med orangea bilar också, kan jag ju säga. Vi ska se hur minen ser ut när han kommer här. Kolla på Kevins lågor, han skjuter i några systemet Han kommer sent glömma den här medåkningen tror jag. Nisse ser sammanbiten ut. Så att det känns nästan som att det skulle vara någonting som säger lite stopp. Och jag vet inte, är det en 40-åring kanske? Eller är det någonting med bilen? Det tror jag inte. När man gör så här, undrar om man ser någonting då, eller om man bara skiter i och man smäller i nästa bil, eller hur det är. Jag vet i alla fall när jag åkte med så såg man ingenting. Och hur har man då koll på att den andra bilen är liksom okej? Ja, det kanske blir på... I år, jag personligen som att jag är på många evenemang, bla bla bla. Jag har inte sett Nisse så mycket i år, så jag tycker han får berätta här hur det egentligen har gått i år. För jag tycker inte det har varit så mycket körning. Nej, i år har det varit väldigt segstartat med allting. De få evenemang vi har kört har väl gått sådär. Vi körde gatbil. Nej, det var också en helg med bara strul. Insuget flyttade sig och sköt isär. Och det krånglade. Och det sista jag gjorde när jag körde brejsladden, då gick ena junibollen av till bärarmen. Och sen sa det hej då. He's hanging out. Wait for our next car. Mr. Anderson! Han såg hur snyggt han körde av förra killen med E30 här, så Anderson tyckte att ja. Men jag började säsongen med liksom att förstöra när jag var påkörd över staket. Vad hästkraftens dag. Och de ska man akta sig för. Det är ett helvete. Så redan där. Om ni har sett den bilden på Facebook så vet ni att det ser väldigt kul ut. Jag ska försöka hitta den och dela den här efter direkt nu. Ja, den har liksom cirkulerat runt på något sätt. Och redan där så tror jag mitt självförtroende var lite sargat. Det var en vecka innan gatbil. Men vi kämpade ihop bilen. Och allting funkade. Men då hade vi inte problemen med insuget. Men det kom på gatubil och det strulade hela helgen. Så att, och sen avslutade jag med att köra av. Och kröka mina nya skärmar och... Ja, så där var det mycket pengar. Drifting. Ja, mycket pengar. Och det är väl anledningen till att jag inte var ute och åt så mycket. Det var alldeles mycket pengar i rörelsen. För att få bilen att se bra ut. El kanske framförallt. Ja. Så att, ja, det är väl mest därför. Yes. Tycker jag så här, för att avsluta det här, så tycker jag vi ska låta Nisse berätta vad som kommer hända nästa år med den här bilen och vad planerna är. Det kommer inte hända så mycket nästa år med den här bilen. Den här bilen är ett salu nu. Och tanken är att bygga en ny bil nästa år. Och vad det blir, det får vi se. Det håller jag som en hemlighet. För den kommer också på bild till ljusen, ja, antar jag. Precis. För ni hör ju att han gillar att prata. Där har vi ett fint gäng. Precis. Nej, så att det avslöjar vi en annan gång tycker jag. När vi kanske har börjat bygga bilen. Då kan vi ta ett avsnitt då. Yes. Nästa år kanske. Kolla efterblivna människor. Vem är det där? Ja. Jag vet inte. Jag tycker vi gör så här nu. Detta var Bild till ljus. Episod 5. Så i och med det säger vi... Släpp aldrig gasen. Ha så kul.
Så jag vill ha alla